Så, Spruce Goose byggdes på 20-talet, hade 8 motorer och är ett sjöflygplan. Så vitt jag vet så varade flygningen bara 30 sekunder och nu verkar det som att vi då har fått chansen att se om vi kan flyga den här fullständiga jätten längre än vad den egentligen gjorde. Kan bli intressant det här. Framförallt cockpiten är jag jätteintresserad av. Vi har roder, ailerons. Vad vi ska göra dock, det är att... Eller nej, det kan jag göra sen, insåg jag. Jag tänker inte hålla er på halster. Jäkligt intressant cockpit det här. Så plats för passagerare, men passagerare har vi inga ombord. Vi har bara vatten rakt framför oss. Checklisten är klar. Fun fact, planet hette Hercules, vilket också är namnet på en väldigt lyckad serie av transportflygplan, framförallt för militärt bruk. Okidoki, vi är iväg. Vi har en färja där som vi ska försöka undvika. Jag tror att vi har lyft. Jo då, jag ska se om vi inte kan få en extern kameravy på vad det är som händer. Men jag tror definitivt att vi har lyft. Vi ligger full fart. Vi kan försöka ta ett litet ärevarv runt hamnen då. Men ja, jag skulle inte direkt kalla det här planet för lätthanterligt. Hon är uppenbarligen en mycket tung fågel. Så, vi justerar vår höjd. Verkar vara en lasthamn där nere. Vi kan fortsätta rakt fram. Jag har fått instruktionerna att hålla mig över vatten eftersom planet fortfarande är relativt otestat. Så justerar vi kursen något åt vänster, sådär. Alltså man får verkligen planera hur man ska flyga det här planet. Det går inte att bara utgå ifrån att allting kommer att lösa sig. Verkar som vi har fler trans... Är det ett sjunket transportfartyg vi har där nere? Vi ska experimentera lite med hur bra det här planet kan hantera en plötslig manöver. Så vi ska gå ner och ta en titt på om det är ett sjunket lastfartyg vi har där nere. Eller vad det nu är. Nej, det verkade bara vara några öar som låg precis utanför hamnen. Kanske lite av en glitch också i terrängmotorn. Så, vi drar ner på motoreffekten. Vi glidflyger lite. Just det här är kanske inte riktigt där grafikmotorn visar sig från sin bästa sida, därför att
Vad vi har här nere är en järnväg med ett tåg och sen så har vi några bilfärjor eller några järnvägs- och containerfärjor. Men dessvärre så är det där en val. Kan det inte vara. Vi just försöker pitcha uppåt så vi inte fullständigt går nosen i vattnet. Det första vi gör. Och så får vi se hur bra det här planet bromsar helt enkelt. Jag tror att vi kommer kunna få stopp på henne lagom innan vi slår i någonting viktigt i alla fall. Men andra testflygningen av Spruce Goose verkar i alla fall ha gått helt okej, skulle jag säga. Inga problem överhuvudtaget. Så, ja.